Hej hej och välkomna till GT. Jag trodde du skulle knuffa av mig. Nej, jag ska peka på det. Hur är det man gör det där? Nu ska vi se. Ta anarm, sen är det bara peka, så inte helvete. Men man ska ju... Hur fasen var det man sparkades och så? Du tar väl... Nej, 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 nej. Det fan nu. Ja, nu. Åkte jag ner här. Jag tror man trycker på... Med handkontroll så är det väl man håller in A typ och slår. Eller något sånt där. Jag vet faktiskt inte. Nej, jag kommer inte ihåg. Jag kom på det nu, för eftersom jag trodde att du skulle knuffa av mig, så det var då jag kom på det. Ska vi se om jag kommer upp här då. Just nu åkte jag också ner här. Nu får jag backa upp. Hej, hej. Hej! Vi körde med den här motorcykeln, eller jag körde med den här motorcykeln sist och kom på att den är ganska svår att köra med. Ja. Så vi tänkte försöka ta oss upp på berget på vänstersidan för en gångs skull. Eller ja, bara kommer upp härifrån. Västra sidan. Men kom igen då, ditt gamla pruttarsel. Precis, det är bara den här lilla kullen är svår. Alltså, jag kör med tempord här för jag har inte kopplat i handkontrollen. Ah, då kan du inte gasa lite. Nej, exakt. Nu! För det är en fördel att kunna göra så här. Bara... Japp. Det blir min challenge idag, vet du. Det blir din. Men då sticker vi upp här då. Mm, ja, du tänkte åka upp direkt. Ja. Väg här nämligen. Jag tänkte YOLO. Vi kör. Nej, men fy fan, nu är jag ute och cyklar. Ute och cyklar på motorcykel. Kan jag åka igen? Ja. Jaha. Haha! Kommer jag upp här, tror jag. Det var någon wedna här. Då kommer jag upp i rännan. Ja, upp i rännan är dig. Upp i rännan min. Ah, jäklar! Nu är jag på väg åt fel håll. Det vill säga neråt. Nej, nu ramlade jag. Det gick jättebra där en stund och sen flög jag ut för ett stup. Den har relativt bra fäste tycker jag. Även fast den är... Den glider, alltså den spårar ur. Ja, spårar ur, ja. The Ballerur! The Ballerur, det var rätt urd. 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 Hello! Åh nej, här kommer jag... Va? Vad hände där? Motorcykeln började backa. Alltså? Jag vet inte, men det bromsar. Ska vi titta på det här med snipor? Om jag ser dig någonstans. Där. Du får den kullen där. Ja, så jag, snart dyker jag fram och... Hopp. Där är du, jag ser dig! Här är jag. Och nu hör jag dig med snipern också. Ja. Det är det som är så bra med den snipern, att den har mikrofon på sig. Så man kan höra. På det är jättebra snipor, är det? Vart är det? Det är vi inte ens... Om folk pratar i voice chat, hör man det då i sniper? Kanske. Finns det högtalare i som man kan prata tillbaka om man siktar på någon och sen pratar man i man siktet? Man skjuter kulor med voice i. Ja. Man laddar en kula som man säger hej och så skickar man iväg. Hej! Vilket är det? Vilket är det? Ja, man hinner inte säga vad gör du på den tiden så blir bara vilket det. Det här var ju jättelätt. Jag är ju uppe här ju. Ja, jag stannade ju till för att titta på det och nu kommer jag inte upp för den. Den där sidan var ju mycket lättare. Jag får... Vi kanske ska ta i någon annan sida. Jag bortar från mikrofonen samtidigt. Ja, ja! Är du AFM? Vad är det? AFM? Away from microphone. Nu trycker vi in en USB-sladd här och sen trycker vi in den nya kontrollen. Och då spelar jag med en Xbox-kontroll från Microsoft. Ah, från Microsoft där, jaha. Med den här handkontrollen kan jag styra mina spel, det vill säga GTA. Jag kom på en grej här, lite... Mycket lättare med det här än tangentbordet. Lite spännande, udda grej här. Men vad har du på gen nu då? Ska du skjuta mig eller? Ja. Nej, men jag... Fasen vad du rullar på här nere för spacken. Ja. Vart är du? Du är här jag någonstans. Jag kommer runt krönet här. Tycker jag hör dig, men det borde jag inte göra. Här var det en fallskärm. Jaså? Jo. Kan jag jola över här? Ja, det kunde jag. Jag tänkte... Hej! Så här, om vi bara pekar motorcykeln så... Ja, då vänder jag mig om här då. Nu backar jag, men jag glider ändå. Ja, du får hålla in
handbromsen. Ja, häråt. Rakt fram här. Och sen in till stan. Du menar på vägen där nere? Va? Nej, rakt fram. Okej, vi ska köra rakt fram och sen mot stan. Ja. Alltså vi ska peka in mot husen där helt enkelt. Fast, ja. Ja, efter sjön då. Okej, ja jag är på. Ja, då kör vi då. Får vi se. Åh, oh, jäklar! Det här var en bra start, du. Ja, jättebra start. Jag åker inte alls däråt. Jag pekar motorcykeln åt det hållet, men jag kommer inte däråt. Åh, ja, oh, nu kommer jag där! Pruttbulle, där dog du. Jag kommer ner till dig. Det var jättehögt där, rätt som det var. Fy fan, vad det... Aj! Är min motorcykel på väg ner, tror jag. Nej, kan jag få tag på det? Det där var... det var jättehögt. Bort. Där kommer du. Nej, det... Min kropp, jag ser, där är din, ja. Men ja, jag såg din. Din ja, där är det. Men jag kommer inte kunna gå ner här, min kropp kommer att ramla. Kommer att rulla. Kolla, nu kommer jag snubbla snart. Nu snubblar jag. Nej, nu kommer jag. Nu kommer jag. Det är så fult att man ramlar. Det är full. Och så, det är ju liksom, det är på slutet av ramlingen när han bara nästan ligger still. Då bara, ja. Då dör man. Exakt. Jättedumt. Men, bryter aldrig nacken eller några benreben. Ah! Oh, där stod jag. Utan det är när man glider, när man skrapar liksom huvudet. Skrapsår, infektioner och sånt. Vad är det här? Det var en vägg eller något. Det var en vägg som jag åkte in i. Det var tur att den var där, annars hade jag åkt upp på vägen. Det kanske kunde kommit en bil. Ja, eller ännu värre. En lastbil. Ja. Nu måste vi nästan åka på vägen här. Jag kommer inte loss härifrån. Kan du putta mig lite? Ja! Det kan jag göra, kan jag... För jag har liksom en Austin Powers här. Jag har fastnat i en buske. Nu kanske... Nej. Nej, jag kom ut! Så, nu så. Prova att fastna här mellan, om du åker in i... här. Oj, jag ska bara... ska bara bli överkörd här av en NPC. Fan! Nu står jag på ditt framhjul. Vad hände här? Din däck är i marken. Ja. Det här var lite speciell upplevelse. Så, nu så. Nej. Sitt. Jag kan ju prova att backa. Ja, det funkar. Ja, precis. Kolla här då. Oj. Åh, fy fan vad dumt. Nej, men vad gör han? Ja, nu får du lackera om den här jäveln. Ja, det kostar ju 300 000. Gör du det? Ja, det gör. Nej, jag hittar nog på bara. Men är vi rätt vinkel nu eller? Ja, vi måste ju liksom, oj, runt sjön. Ja, precis. Åh, inte ner i sjön alltså. Nej, där du är nu menar du. Fan också, vad gör jag nu då? Kan jag skicka efter en ny? Ja, mors. Ja, just det. Kommer du upp därifrån utan motorcykel? Du, det gör jag. Jag är så jävla bra på att springa. Kolla mina armar. Ja. Ja, jag ser. Mm. Jo, men fortsätt längre bort. Nej, du kunde kletra upp. Mm. Nej, men du borde kunna ringa mors. Ja, vi ringer morsan. Vad fint du ramlade där. Ja. Hörde du det? Sanctus 20 000. Kostar det det? Svin dyrt. Det där lilla flygplan jag brukar åka runt, det kostar bara 1 000. Oh. Jättedyr försäkring på den där. Det är bara för att du är så jäkla svårkörd. Ja. Nu har han pistol. Den är custom. Ja, ah, just det. Åker du traktor nu eller? Ja. Mekanik? Eller tar det ett tag innan den kommer dit? Nej, den kommer. Nej. Ah! Du kan ta request personal vehicle. Just det. Jag tog Sanctus nu. Ah. Jäklar vad jag varit påsörd. Jag såg det, men nu har vi snart. Så är vi snart in i stan här. Det är så coolt med rött framlyse på den här. Nu är jag bara enögd också. Det är värsta Terminator-ögat här. Oh yeah! Terminator Eye! Det kommer en ny Terminator 2019. Med Arnold och Linda Hamilton. Okej! Linda Hamilton var alltså hon som var med i 1 och 2. Ja!
Och det här, den är, han är producent igen, han som var, som gjorde de två första. Jag inte kommer vad han heter. Han har gjort Avatar och Titanic och sånt. Ja. Och ganska okänd alltså. Ja, ganska regissör alltså. Ja. Han, de ska gå tillbaka till rötterna till Terminator. Ah. Och de filmerna som har kommit hittills säger han att det är en alternativ tidslinje. Okej, okay, så det börjar om de igen. Ja, de bara fuck it. Oh nu nej, vatten! Vatten! Jag vill inte köra ner i vatten. Nej, gör inte det. Så kan att, man köra över vattnet här? Nej. Men varför får jag inte... Jag ser inte motorcykeln, den är någonstans inne i busken här. Jag ser att det lyser. Ja, jag med, men jag får inte ta den. Vart är den? Jag ser den inte. Vänta, vänta, wait a minute. Nu ska vi se här. Är den under marken? Vet inte. Nej, här är... Jag står på den tror jag. Gör du det? Kan du ta den? Det skramlade tror jag när jag gick där. Kan du ta den? Nej. Men det skramlar där. Nu! Nej, vad gör jag nu? Nu tar du min, tror jag. Jaha. Ja. Jag är i first person, så jag ser inte vad som händer. Men... Ja, men det skramlar när jag går här. Vad gör jag nu då? Nej, nu springer jag bort till linjen. För man fattar ju ingenting vad som händer när man är i first person. Jag provar om du kan knuffa på den. Ja. Då jag fiet, nej, det gör du inte. Undrar om den ens är kvar där. Alltså det lyser ju, men jag ser den ju inte. Jag tänker typ att ett däck kanske sticker upp i marken. Ja. Kan man... För det brukar gå knuffa den om man bara går på den, men det liksom... Det... Tycker inte det händer någonting? Men jag hör den. Ja, man ser att det lyser också. Jag får inte... Men... Oj. Jag ska tänka om man kunde sparka bort den. Ser du ikonen då? Ja. Jag gör ju det. Men... Där! Jag tyckte jag... Där måste du ha kört över den va? Ja. Men det lyser ju båda ända på busken. Eller ja, i buskarna här. Där rörde det sig. Jag såg att det rörde sig. Jag lyser här nu, ser du? Jaha, du börnade på mig. Ja, det gör jag också. Nu! Titta där nu! Haha, det var den! Lätt! Nu ser jag om vi åker upp här utan att åka ner. Det där var ju superlätt. Ja, ja. Då tror jag att vi tar och åker över den här bron som är här. Vart skulle vi någonstans? Häråt. Åker över vi här. Ska så ju vi kommer till stan. Så vi kommer över vattnet. Här är en bro från Beetlejuice som de kör ner i och dör i. Jaha. Ja. Det säger du ja. Nöst jag så jag körde in i broräck. Man ska inte nys and drive. Nej. Don't nys and drive. Men vad fan vad dumt. Nys and drive. Och sen ska vi höger här om vi ska till stan. Jag blev så förvirrad nu av all nys. Vart är norr? Där, här åt det stan någonstans. Ja. Nu är jag på god väg. Mm. Ich bin precis bredvid dig. Ja. Jättefint. Jag tycker det är fint. Tycker jag. Fan vad du snorar. Här om kvällen drog jag 27 nysningar på raken. Ja, det är rekord. Nej, oh nej. Det är bortåt 50 någonstans. 50! Jag bara, det är så snurrig i huvudet efter det. Det är helt vansinnigt vad man snurrar i huvudet. Jag tror jag har rekord på typ 15 kanske. Ja, det är så pass ändå. Ja, jo. Jag brukar få sådana nysattacker på nätterna ibland. Bara nyser som en galning. 50 gånger? Ja, det är ju skitjobbigt. Oj. Det är ju... Alla vaknar. Ja, jo, det förstår jag om du brakar av en sån här jävel. Och på slutet, då var jag så jävla trött så kommer jag inte hålla emot. Så du bara... Bara vrål. Det är spännande. Ja, dokumentera det gärna. Ja, jag tänkte säga, borde jag en gif av den, sån här loopande. Ja. Och nu, vad heter de? Boomerang eller vad är det? Ja, det är precis. Boomerang. Det är på Instagram. Ja, det är Instagram, ja just det. Mm.
Men nu går det ju... Och vill man följa oss på Instagram, då går ju det också. Det kan man göra, just det. Smart idé där och pitcha den. Dual D Gaming Official och så Instasofties. Instasofties heter jag. Mycket, mycket bra namn. Lalla. Jo, det är också. Hallå. Hej. Hej UFOs motorcykel. Hejsa, säger den. Jag såg det där brum. Ah, här var ett hus. Brum. Men den pratade väl aldrig? Det var ju så berättarröst, va? Brum. Men... Ja, men den tutade och blinkade med lyserna bara, tror jag. Ja, jävla stört. Är du inne i huset? Nej, jag råkade hoppa upp på hustaket här. Ja. Det var inte meningen. Nej. Nej, men här jag är det ju... Jag är förvånad för de som äger huset. Ja! Nej! Vattnet! Så jag dog och motorcykel och åkte ner i vattnet. Men det är väl... Man skulle väl kunna säga att det där är stan, va? Ja, det här är stan. Här kan man bo faktiskt. Om man har... För jag såg hus. Ja, men ja. Hemskheter? Är vi i fängelse? Ja, men, ja, är det inte fängelset här? Nej. Nej. Nu åker jag åt fan för att jag inte vill hoppa över vattnet. Du är vid någon villa där. Precis. Det var där du var och stod på taket. Jaha, var det... Okej, var det där jag var? Åh, oh, herregud. Men jag tyckte att det gick sådär. Det gick sådär med våra motorcyklar. Men det var jättesvårt att köra. Hoppig och studsig och sladdrig. Det var inte alls lätt. Men det var ju det som var meningen i och för sig. Men den är sklättig. Den är sklättig, det är den. Då var det allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och skicka in imorgon. Så hörs vi då. Yes! Hejdå! Hopp, det är bra, ja. Åh, oh, nice.